allesammans och välkomna till en ny video. Det är så många av er som har bett om en mer hudvårdsspecifik video där vi pratar om hur man bygger sin hudvårdsrutin för första gången, men också många vanliga hudvårdsfrågor. Så idag har jag samlat några av de mest vanliga hudvårdsfrågorna och helt enkelt hur man bygger en hudvårdsrutin. Och när Optimized Skin frågade om jag ville göra ett betalt reklamsamarbete tillsammans med dem så sa jag absolut, jag älskar produkterna från Optimized Skin. Det är ett svenskt hudvårdsmärke och idag tänkte jag att jag skulle väva in dem samtidigt som jag hjälper er med några av de vanligaste hudvårdsfrågorna som ni har, tillsammans med, som sagt, hur ni kan bygga er hudvårdsrutin. Det kan bli väldigt överväldigande med en 10-stegs hudvårdsrutin som alla använder, inklusive mig själv. Ni vet att jag älskar hudvård, och för någon som älskar att smeta och smörja och återfukta och förbereda huden inför smink, ta av sminket på kvällen och så vidare, så kan det lätt bli, du vet, så här, alldeles för mycket steg för en helt vanlig rutin, för en helt vanlig dag. Missförstå mig rätt, jag älskar som sagt en 10-stegs hudvårdsrutin. Jag älskar att smörja mig, jag älskar att återfukta, jag älskar att få lyster. Men i slutändan så är jag en typ av person som vill ha en ganska liten kurerad hudvårdsrutin som funkar för varje dag, vare sig det är en helt vanlig dag, jag ska ha massor av smink, jag ska ta av mig sminket eller bara tvätta ansiktet som vanligt på dag. Och en 10-stegs hudvårdsrutin kan absolut funka för många, men jag tror att för oss vanliga dödliga så är det lättare att ha, som sagt, en mer kurerad hudvårdsrutin som funkar för varje dag och som inte tar 100 miljoner minuter. Det har blivit väldigt trendigt att använda väldigt mycket starka produkter för att få det resultatet som man vill ha. Och en av de sakerna som jag verkligen älskar med Optimize Skin är att de skonsamt mikrodoserar aktiva ämnen utan att irritera huden. Och det är verkligen fokus på att skydda, stärka våran hud, våran hudbarriär, så att huden mår bra och att det inte blir en chock varje gång man använder någonting väldigt, väldigt starkt på huden. Jag tänkte att vi skulle börja på ett ställe där alla borde börja, nämligen att identifiera sin hudvårdstyp. Det finns väldigt mycket olika hudvårdstyper och sen så finns det också en del hudproblem, och man ska inte blanda ihop de två. De egentligen vanligaste hudvårdstyperna är en torr hud, en oljig hud, en kombination av dessa två eller en mer normal hud. Och normal är egentligen svårt att säga, men det är alltså en hudtyp där man inte har några specifika problem vad kommer till hur mycket olja man producerar eller hur torr man är eller om man har liksom olika delar på ansiktet, utan man känner sig relativt normal. Och hur man identifierar sig till de här olika hudtyperna kan vara svårt. Det enklaste är ju givetvis att om du stramar mycket, du har torra partier, du har torrfläckar, du har svårt att få sminket att sitta fint, då har du ofta en torrare hudtyp. Man kan också säga, många blandar in yttorr i det här, och yttorr är alltså ett hudstadie på huden. Jag som är torr producerar otroligt lite egna oljor i huden och är därför torr jämt. Man kan vara yttorr tillfälligt, antingen på grund av årstiderna, jag vet inte, graviditet, någonting som har hänt hormonellt, men man kan liksom vara yttorr där man fortfarande egentligen producerar oljorna, men man upplever sig ändå torr. Och den oljiga hudtypen är kanske lättast att identifiera, det är helt enkelt där man producerar väldigt mycket sebum eller olja över ansiktet, och det kan egentligen vara över hela ansiktet, på ögonlock, i panna, på näsa, på kinder, överallt. Och en oljig hudtyp är faktiskt ovanligare än vad man tror att vara ordentligt, ordentligt oljig. Men sen finns det också kombinationshyerna, som till exempel är oljig i T-zonen men torr på kinderna eller i pannan och så. Och det är lite svårt att identifiera, så det viktigaste är att man identifierar vart du är. Och det kan man ju enkelt göra med: vad är mitt problem och vad vill jag göra åt det? Så vi har egentligen två saker som man måste börja fokusera på när man bygger en hudvårdsrutin. Hur är din hud och hur vill du att din hud ska vara? När man är oljig så kan det vara svårt att jobba bort all typ av olja. Och det är också inget tecken på att huden mår dåligt, utan vissa är helt enkelt bara oljigare än andra. Precis som att jag, som ni vet, är väldigt, väldigt torr oavsett årstid. Men jag ska försöka göra det här så lätt jag bara kan och försöka beskriva vilka steg man egentligen behöver när det kommer till en hudvårdsrutin. Och det viktigaste, tycker jag, när man bygger sin hudvårdsrutin är att någonstans komma ihåg att less is more. Och det tåls att säga igen, de viktigaste stegen är verkligen att man
återfuktar huden, skyddar huden ifrån solen med solskydd och sedan ser till att ta bort solskyddet på kvällen så att man kan behandla huden under det liksom mest, jag vet inte om det är helt logiskt det är så, men under den mest liksom, eller logiskt ja, men vetenskapligt, men under den tiden där huden vilar och har tid att reparera sig mest, alltså när vi sover. Så det är viktigt att få bort till exempel rester av ett solskydd innan man lägger på någonting aktivt eller någonting som funkar och behandlar under nätterna. Innan vi hoppar in och typ löser väldigt vanliga hudvårdsproblem eller hudproblem, så tänkte jag att vi bara skulle prata lite mer om Optimized Skin olika serier. Om man har mer en torr hud som kanske är rödare, stramare, du känner att den är torr helt enkelt, så kan jag verkligen rekommendera de här fyra produkterna. Här har vi fyra godingar som jag allihopa älskar jättemycket. Det är Calming Cleanser Toner som funkar jättebra för det här. Det är en väldigt snäll rengöring som är väldigt krämig, som inte strippar huden när du använder den, torkar inte ut huden och skyddar huden väldigt trevligt redan i rengöringssteget. Sedan har vi Calming Hydrating Serum som jobbar precis på liknande sätt, att det ska lugna, återfukta och stärka huden över liksom dagen och natten. Serumet kan man absolut använda både morgon och kväll. Sedan har vi Calming Protect och Day, eller Calming Protect Day Cream, och det här är en SPF 30 dagkräm som är rik och härlig, utan att vara sådär ni vet dunderfet, men den är väldigt rik i konsistensen, vilket gör att den är väldigt härlig och återfuktande utan att lämna en riktig greasy. Den är riktigt fin under smink, jag har den på mig nu i ansiktet så ni ser att man får en otroligt otroligt fin lyster, och det lämnar inget typ av vit hinna utav solskyddet, och solskyddet i den här vill jag säga är ett kemiskt solskydd, och det tror jag är 99% säker att samtliga produkter med solskydd från Optimized Skin är just med kemiska solskydd, vilket jag också tycker själv är det mest effektiva typet att skydda huden. Och sedan skulle jag säga att om du är torr, röd, stram, så skulle du älska nattkrämen. Det här är alltså Redness Control Night Cream. Hjälper till skydda huden, stärka huden, jobba med rodnader, och den är rik och härlig och ljuvlig under natten. Man vaknar med väldigt mjukgjord och återfuktad hud. Så det är de fyra produkterna som jag skulle rekommendera om du har torr hud. Om du har en mer oljig hudtyp eller acne prone, alltså du har en tendens att få mycket finnar och acne och så vidare, eller du har en obalanserad hud eller så, så skulle jag rekommendera de här fyra produkterna. Och jag älskar att vi är just här. Optimized Skin tycker själva att det är de här fyra stegen som man ska jobba med, och det håller jag verkligen med om. Jag har använt de här produkterna under en ganska lång tid, och jag tycker att fyra steg är, eller egentligen tre, för att du använder ju antingen dag eller nattkräm beroende på vilken tid på dygnet det är en optimal liksom rutin som inte tar alldeles för lång tid. Först och främst så har vi BHA Cleanser Toner, och det här är alltså en BHA fokuserad cleanser som också milt exfolierar huden. Jag kan säga själv att jag som har torr hud älskar att komplettera calming, alltså den här lite rikare rengöringen, några gånger i veckan bara för att verkligen milt exfoliera huden, och den är just det, milt exfolierande, så att den inte överstrippar eller strippar huden eller känns alldeles för tung på huden. Men det är viktigt att hålla koll på så att man inte överexfolierar även med en mild produkt. Men jag skulle definitivt rekommendera den. Som det behandlande steget, eller vad man ska säga, som ett serum, så rekommenderar jag Blemish Control Serum. Och den här hjälper till att balansera huden, kontrollera oljorna lite och hålla bort finnar. Den här är riktigt vass. Jag vet att Fredrik har älskat den här, för han fick också en uppsättning. Och jag har älskat faktiskt att använda den, eftersom jag har velat testa alla produkter, så har jag gjort det över ett tag. Och jag har älskat den på områden där jag kan få lite mer orenheter. Och det är ofta här längs min liksom käke eller haka, och precis bara här på min näsa. Och när det kommer till dag- och nattkräm så har vi Blemish och Protect Day Cream. Och den här är så bra, för vet ni varför jag älskar den här så himla mycket då? Den här är så trevlig under smink, och den är också så himla tunn. Alltså den här känns, när man väl älskar flaskan för övrigt, den här är så himla lätt och perfekt under smink. Ser ni hur tunn den är i konsistensen? Och det är alltså en
en väldigt trevlig solskydd slash dagkräms hybrid om du har en lite oljigare hudtyp. Men den funkar också utmärkt för min torra hud i kombination med de här lite mer. Alltså säg att jag skulle använda den här istället för Kamen grejen på min hud, skulle det funka alldeles utmärkt om jag har lite andra stödprodukter som återfuktar. Och till kvällen så hade jag tagit Blemish Control Night Cream. Och den här gör ju precis som serumet och den andra dagkrämen. Dagkrämerna skyddar ju mer huden givetvis, speciellt eftersom vi har solskyddet. Men den här har ju givetvis inte solskydd på sig för att det är kvällsprodukten. Och det hjälper verkligen till att hålla bort orenheter och så. Super, super trevlig. Jag hade faktiskt med mig den här när vi var till Bali. Och den här är, vad ska man säga, för att jag ville fortsätta testa den lite. Och den här är absolut rik, men inte riktigt lika rik som calming krämen. Men den är rik så att man fortfarande får all näring för att skydda hudbarriären och så. Återfukta ordentligt och så. Riktigt trevlig kväll. Så kväll, riktigt trevlig kräm som verkligen passar in i den här lite mer oljiga, obalanserade huden. Och för någon som har en lite mer ojämn hudton, men relativt liksom inte jätteoljig, inte jättetorr, utan det här normalläget som är svårt att förklara. Och som sagt, återigen, jag vill verkligen poängtera att jag inte tycker om ordet normal, men det är den, vad ska man säga, när man inte direkt drar åt någon håll, men ändå vill jobba anti-aging och samtidigt skydda och stärka huden på dagen, men samtidigt behandla den så att man får en jämnare hudton, kanske mer lyster och så. Då är det den här rutinen som är, och man kan givetvis blanda ihop dem, jag vill verkligen säga det. Men jag tror att om man inte vet riktigt vad man gör eller vill börja någonstans, så kan man liksom försöka pinpointa vilken utav de här tre kategorierna man mest plockar, alltså liksom checkar in i, och sen kan man alltid lägga till eller ta bort något steg beroende på vad man gillar. Men i den här så är det en glycolic cleanser. Det är alltså en AHA cleanser. Det är ett skum som jag tycker är väldigt gött. Jag tar en liten pärra bara så jag kan visa hur konsistensen är, men ni ser, det är som ett skum. Och jag skulle säga att det här är en otroligt trevlig exfolierande rengöring igen, en väldigt väldigt mild sådan. Så jag har svårt att tro att ni kommer överexfoliera, men håll alltid koll på er hud. Men det är alltså en rengöring som passar alldeles utmärkt för att jämna ut hudtonen och hålla bort textur och så vidare. Perfekt om ni har ett av problemen som vi ska prata om alldeles strax. Efter rengöringen så går vi in med ett serum, och här har vi deras vitamin C anti-pigment serum. Och vitamin C är en väldigt väldigt svår ingrediens tycker jag, men de har lyckats så otroligt bra med formuleringen på sina vitamin C-produkter. Det här är återigen, hjälper till mot pigmenteringar, hålla hudtonen jämnt, men stärker också huden och återfuktar. Man får ett så sjukt fint lyster utav den här. Och som ni vet så är jag otroligt kinkig med vitamin C. Det är väldigt sällan som jag är så här check, check, check på vitamin C-produkter, men den här är så trevlig. Till dagen så har vi en vitamin C day cream, även den med SPF 30, som samtliga utav deras dagkrämer är. Samma sak här, jobbar för att återfukta och stärka huden givetvis, men jobbar också långsiktigt på pigmenteringar och att hudtonen ska vara jämn. Och jag vill verkligen poängtera här, för att jag vet att det kan vara lite svårt att förstå om man inte är jätteinsatt med i hudvård, men att jämna ut hudtonen betyder alltså inte typ bleka eller ändra, utan mer se till att man har en jämn ton i ansiktet så att man inte ser flammig eller man har pigmenteringar och så vidare. Och den här är supertrevlig. Den är som en liten hybrid tycker jag, i konsistens mellan calming och blemish dagkrämen. Lätt i konsistensen, men ändå rik nog att återfukta och sitta fint under smink och så. Och på kvällen kommer vad som är Optimized Skin bästsäljande produkt, och en produkt som verkligen har överraskat mig. Det här är inget mindre än Retinol Plus Ferulic Night Cream. Och nu hörni, så ska jag läsa inne, alltså jag har skrivit en liten sån här gud, jag vet inte hur jag ska våga förklara det här eller säga det här ingrediensen, men de använder en väldigt effektiv variant av vitamin A. Alltså ni vet att det finns retinat, det finns retinol och så vidare. Och vet ni vad, jag klipper in det här fantastiskt svåra ordet här, för att alltså jag skäms, jag satt här innan och försökte öva hur man säger det här. Jag satt till och med på, ni vet, Google search grejen, du vet, så att någon läser den högt för mig, men alltså jag kan inte. Så jag klipper in vad den här vitamin A retinat ingrediensen heter, så att ni kan googla, och det är en väldigt väldigt effektiv grej. Jag måste säga dock att jag har inte använt den här exklusivt i typ 3-4 månader som man behöver för att få riktigt fina fantastiska resultat av en vitamin A, retinol, retinat. Det tar ganska lång tid, men jag har testat den relativt länge ändå.
och kan säga att jag verkligen inte upplever någon, jag upplever en jättefin lyster och jämnhet i huden, och det känns som att cellförnyelsen verkligen har klappat på i huden utan att torka ut mig eller flagna och så vidare. Så den här är så himla trevlig och jag förstår varför det är en bästsäljare. Så den skulle jag säga, om man vill ha en något mer aktiv rutin och verkligen jobba lite mer permanent på, som till exempel pigmenteringar i huden eller ojämn hudton, eller man vill ha grym lyster. Jag har alltså 5 utav de vanligaste hudvårdsproblemen som ni vill ha hjälp att lösa med, och alla 5 har en relativt enkel lösning som funkar på väldigt många hudar. Kom ihåg att alla hudar är olika, men det här är alltså era 5 vanligaste problem som jag ska hjälpa er att lösa. Först ut så har vi det här när man har knottrig hud i ansiktet, ofta i pannan. Och det handlar ofta om när man är tilltäppt eller har ett överskott av typ keratin, om ni har det på armarna. Man kan ha det på fler ställen i ansiktet, men det är väldigt väldigt ofta som det händer i pannan. Och det är ofta det ni frågar om, och det är väldigt egentligen enkelt löst i första steget. Och det är helt enkelt att du inte exfolierar tillräckligt för att få bort döda hudceller och andra saker som helt enkelt kloggar igen dina porer. Det är inte finnar, det är tilltäppta porer eller så kallade whiteheads. Och det enklaste sättet att lösa det är att milt exfoliera huden. Och här hos Optimized Skin så har vi 2 stycken varianter. Det är BHA och det är AHA. Vilket som funkar för dig är givetvis individuellt, men jag skulle ändå säga att BHA är bäst på att lösa fett i dina tilltäppta porer. Så försök att slänga in en liten extra exfoliering i veckan. Det behöver inte vara varje dag, det kan vara varje dag, det varierar lite beroende på hur mycket och vilken hudtyp och så du har. Och om problemet kvarstår efter att man har börjat exfoliera lite mer, då kan det vara så att krämerna som du använder på ansiktet både kväll eller dagtid är för fet, och därför kan det vara värt då skippa en lite fetare kräm och se om det hjälper att använda en lättare kräm. Nästa problem är någonting som jag verkligen brinner för att jag har varit där, and I feel you. Med framfarten utav alla starka produkter på marknaden så har vi också sett ett stort utfall utav skadade hudbarriärer. Hela hudvårdsmarknaden har skrikit om exfolieringar, och vi ska göra det och vi ska köra retinoler, och det ska vara så hårt och det ska gå så fort och det ska vara så hög procent. Och med framfarten utav detta så har vi också sett, som sagt, en stor framfart utav skadad hudbarriär. Det kan verkligen utspela sig på olika sätt. Vi pratar rodnad, vi pratar sprickor i huden, vi pratar torrfläckar, vi pratar att det gör ont i huden om du tar på en kräm eller kanske sköljer vatten, eller ansiktet med vatten. Det kan utspela sig på så många sätt. Det viktigaste givetvis, om man tror att man har en skadad hudbarriär, är att försöka skippa de produkterna som är väldigt hårda på huden, även om det är en mild koncentration eller om det är en högre sådan. Vi pratar exfolieringar, vi pratar retinoler, vi pratar om alla typer av produkter som jobbar med cellförnyelsen, eller att huden liksom ska ta bort saker eller du vet så. Det är givetvis liksom ett, börja där. Nummer 2 är givetvis att använda snälla, återfuktande, lugnare produkter som stärker din hudbarriär. Och där måste jag ju stå ett slag för något som jag tror att ni redan förstår, att det här är mina favoriter. Det är ju hela calming-serien. Om man upplever att man bara är, du vet, det börjar lite, man är torr runt näsvingarna, man har ont i ansiktet, man känner sig stram och torr, då hade jag börjat kanske med att lägga till i nattsteget, eller byta ut det här till nattsteget. Det är alltså Redness Control Night Cream. Stärker, skyddar, återfuktar. Det är där vi behöver börja när vi pratar en spräckt hudbarriär eller en skadad hudbarriär. Och det är väldigt viktigt att man utöver att skippa väldigt hårda produkter, att faktiskt tillföra det som huden behöver. Så vi pratar såna här goa grejer som är återfuktande och skyddande och lugnande. Ett superenkelt tips om du ständigt har torra läppar, vi pratar, det är sprickor, det är torra. Mitt bästa tips är att köra hela din hudvårdsrutin, kanske inte om du har väldigt aktiva produkter, och kan du skippa det där, på dina läppar. Läppar är också hud, vilket betyder att de behöver mer än bara ett tjockt cerat eller balsam för att verkligen återfukta på huden. Precis som att huden behöver det, alltså i ansiktet. Så kör dina produkter, serumet, krämen och så vidare, även på läpparna. Glöm inte bort att skydda läpparna, även de med
solskydd. Alltså solen är otroligt stark, och jag pratade om det i mina vloggar ifrån Bali, att mina läppar verkligen hade tagit stryk för att jag inte hade skyddat dem tillräckligt mycket. Du vet när jag drack, du vet, drack mycket under dagarna och sådär, att man liksom skaver bort solskyddet fort. Så det är väldigt väldigt viktigt. Och ett annat tips jag verkligen kan rekommendera är att när ni har lagt hudvårds liksom rutinen, lås in det då med ett cerat som är lite tjockare, så att det liksom stannar i huden. Och ett minitips också till, om ni ständigt har, ni vet, så här spruckna sidor på läpparna, alltså inte direkt munsår, utan ni vet de här, man kan bli så torra så att det spricker, det får jag ofta. Och det märker jag en stor skillnad när jag borstar tänderna innan jag gör min hudvårdsrutin, för då tvättar man verkligen bort tandkrämsrester och så, som verkligen kan torka ut både läppar och mungiporna. Nu ska vi prata om acne R. Där pratar vi, det är svårt och jobbigt och kan kännas, det kan kännas jobbigt och pinsamt och så att ha acne. Det är ingen fara, hörni. Vi har alla varit där någon gång i vårt liv. Några såklart mer än andra. Men när acne väl har läkt ut så är man ofta kvar med acne R. Och det viktigaste när man kommer till acne R, oavsett om det är gropar, det är rodnad, det är melanin, är alltså lite mer bruna varianter, så är det viktigaste att låta det ta tid. Huden, när den får fukt och är återfuktad och stärkt, och man stärker hudbarriären, så gör huden jättemycket själva. Min hud är ett organ och det reparerar mycket mycket mer än vad man tror. Om man ändå vill hjälpa till så har jag två stycken bra tips. Om du har röda acne R, vi pratar helt enkelt små små röda prickar efter att aknen har läkt ut, då kan man sprida på det lite grann genom att använda ett vitamin C serum. Och vitamin C antipigment serum är ju just gjord för hyperpigmenteringar och annat i huden, och det funkar jättebra för att skynda på hela läkningen utav acne R. Om du däremot har den lite mer melaninrika varianten, alltså att du får bruna spots efteråt, det är helt enkelt så att de här små prickarna då är helt enkelt för att området blir melaninrikt efter att en aknespot eller en finne har läkt, så är faktiskt det bästa tipset som jag har lärt mig att man ska exfoliera milt men ofta med hjälp av gärna en AHA. Och varför en AHA? Jo, för att AHA är mest, vad ska man säga, det finns mest forskning som visar på att det är just glykolsyra eller då AHA som hjälper till att snabba på så att det blir jämnare hudtonen igen. Men det är jätteviktigt i båda dessa fallen att man återfuktar, stärker huden samtidigt som man gör några av de här grejerna, så att huden verkligen får alla byggstenar som de behöver för att reparera och liksom bli bättre igen, alltså må bättre. Och det sista lilla hudvårdsproblemet som är super super vanligt att ni frågar om är: jag får alltid finnar igen, finnarna försvinner aldrig, jag vet inte vad jag ska göra. Och här pratar vi finnar, den enstaka, vi pratar så, kanske inte rena och skära akneutbrott, utan för det kan ju bero på så himla mycket olika saker, det kan vara hormonellt och så. Men finnar i sin grej, där finns det en del saker som man kan göra som är väldigt enkelt med dina produkter som du redan har, och för att liksom jobba bort och jobba med finnarna istället för emot dem. Och steg nummer ett är att man rengör ordentligt. Och då pratar vi pratar inte om att vi ska göra så här på huden, utan försiktigt försiktigt massera in din rengöring ordentligt. Inte bara 10 sekunder och skölj av, utan massera huden försiktigt och utan naglar och så, alltså ni vet, inte så här liksom, i 1-2 minuter, för att sedan skölja av. Och försöka använda en ganska snäll rengöring så att du inte torkar ut huden. Men där är det viktigt i alla fall att man verkligen låter rengöringen vara på huden lite, så att den gör det som den verkligen ska, att man verkligen får in det i alla orenheter som man kan ha i huden. En annan grej är att man använder alldeles för mycket akneprodukter, aktiva produkter och så. Många tänker att åh, jag lägger till en till exfoliering eller en till sån, som att det kommer att göra att finnarna försvinner. Och så funkar det inte. Utan var snäll mot huden, kanske minska antalet aktiva produkter. Och det sista tipset för att inte finnarna ska komma och gå hela tiden eller ständigt vara där, och det är helt enkelt att du kanske använder för många produkter. Punkt. Och då tänker jag att
Det finns människor. Jag själv är, som jag pratade om tidigt i den här videon, ett big fan av att återfukta, klappa in. Men jag är också extremt torr, där min hud är som en svamp som suger upp dessa produkter. Vi pratar serum, vi pratar krämer, vi pratar toners, vi pratar så. Men i det långa loppet så är det väldigt få människor vars hud faktiskt mår bättre av att använda 10-15 produkter i varje steg. Det är snarare så att det täpper till eller bidrar till mycket finnar och så. Jag tror att man måste lära sig, som vi pratade om tidigare, att less is more. Och där har vi alltså löst, förhoppningsvis, och jag hoppas verkligen att det hjälper några av er. För en del saker är bara såna saker, det har jag inte tänkt på. Men jag hoppas att de sakerna hjälper er lite med att kunna kontrollera och få den huden som ni vill ha. Och ni vet ju att hudtillstånd påverkas jättemycket av hur mycket du rör dig och vad du äter och hur du beter dig. Och ni vet så, absolut. Men jag tror också att det finns väldigt mycket små saker man kan göra som hjälper din hud otroligt mycket. Och jag tycker verkligen att Optimized Skin passar så bra in här. Det är ett, som sagt, som jag sa tidigare, ett svenskt märke som gör ett helt fantastiskt jobb att hitta en rutin som inte är överdrivet dyr, jobbig att använda, svår att förstå, utan vi har få simpla steg som kommer att passa otroligt många människor, tillsammans med smidiga och snygga förpackningar. Och jag är verkligen imponerad. Så att jag hoppas att ni har fått lite hjälp med er hud. Jag tänkte att vi skulle göra bara en jätteliten avslutning där jag pratar om mina absoluta favoritprodukter ifrån Optimized Skin. De som jag har använt allra mest är de produkterna som heter Calming och Protecting, eller Hydrating, eller Redness Control. Jag tycker att de här fyra produkterna är så vassa, alltså. De är så vassa, så bra, prissättningen är fantastisk och jag gillar verkligen hur de har funkat på min torra hud, speciellt här under vinterhalvåret när det varit mycket snö och blåst och regn och så, att skydda och stärka min hud. Så jag måste säga att de här fyra produkterna är fenomenala. En annan produkt som verkligen har stuckit ut för mig är Glycolic Cleansern. Alltså jag gillar alla tre rengöringarna väldigt mycket, men anledningen till varför jag tycker så otroligt mycket om den här Glycolic Acid är eller glykolsyra cleansern, är helt enkelt att det har exfolierat min hud milt och snällt utan någon typ av irritation. Jag älskar flaskan, det torkar inte ut min hud och jag tycker att det är en så trevlig exfoliering. Jag måste också säga att Retinol Plus och Ferulic Night Cream är, och tror att det kommer bli, en dunderfavorit hos mig i badrumsskåpet, för det är en otroligt mild och trevlig produkt som verkligen gör det som den säger att den ska göra. Jag har inte upplevt någon typ av irritation eller liksom, förstår ni, inget knuss i min hud, utan jag har bara fått fina resultat, mjukt återfuktad. Jag tycker ju då, jag har alltid, den här rodnaden har jag haft varje dag i hela mitt liv, och jag har alltid den enstaka, inte direkt finnen utan tilltäpptheten på näsan. Det är väldigt hormonellt för mig, de kommer och går när jag ska eller har haft mens. Men den här har fått min hela liksom complexionen över min hud att se friskare, jämnare och fantastiskt vacker ut, speciellt i kombination med de återfuktande och lugnande produkterna. Så jag är så glad och är väldigt väldigt stolt över Optimized Skin. Jag kommer länka alla produkterna, kika jättegärna nere i min beskrivning för länkarna, kika på det. Har ni några som helst frågor om vad ni tycker att ni ska använda, om ni har någon mer liten hudvårdsproblem som ni vill ha hjälp med, så ska jag försöka hjälpa er enligt min bästa förmåga. Jag hoppas att ni har gillat den här videon och jag hoppas verkligen att ni har lärt er någonting. Så syns vi igen snart. Mm.